är så här, det är nästan en konst att du ser nästan äldre ut på det fotot än vad du gör idag. Och det är ändå ganska många år emellan. Ja, det tackar jag för i så fall. Nej, men nej, jag ser... jag får inte... Hårgelé fanns inte på den här tiden, det vet jag ju. Alltså, men... Välkommen till Studio Blågul, programmet där vi träffar intressanta personer i och kring landslagen. I dagens program ingen mindre än damlandslagets förbundskapten Peter Gerhardsson. Peter började sin spelarkarriär i Hammarby och representerade även Vasalund och Enköping innan han blev tränare. 2009 tog han över som huvudtränare i BK Häcken och ledde där laget till sin första och hittills enda titel då Svenska Cupen bärgades 2016. 2017 tog Gerhardsson över förbundskaptensrollen för det svenska damlandslaget och han ledde inte bara laget till VM i Frankrike utan också till ett historiskt brons. Hallå, hallå! Nu är vi på Hjorthagens IP. Blåsigt. Snart kommer det börja regna och jag känner mig själv rätt. Besöka Djurgårdens IF idag. Och prata lite med tränarna. Heja på spelare och se en träning. Så ser dagens pass ut. Fotbollsvardagen när du var klubbtränare, kan du sakna den när du kommer ut på de här träffarna med klubbar? Absolut. Det är väl också en del av det hela. Jag blir inspirerad av att åka på de här besöken för att man ser övningar. Sen får man försöka hålla så att man inte kliver in och flyttar på någon kona och börjar skrika där. Men det är en del som jag kan sakna, den här vardagen. När man har 4-5 träningar i veckan och så vidare. Så det kan jag inte ljuga om. Fotbollsvardagen mellan samlingarna, hur ser det ut? Det är de här besöken, men det tar väl inte hela tiden. Vad händer i veckorna när det inte är samling? Man tittar på väldigt mycket matcher. Nu har vi ju, tycker jag, väldigt bra när de utländska lagens matcher börjar visas också på ett annat sätt. Annars så finns det en hel del att fundera på. Det gäller att förkovra sig, tror jag, att se mycket fotboll. Det vi ska göra nu är någonting vi kallar för bildfrågan. Du kommer få se på 4 bilder, en i taget. Vad är det vi har framför oss? Ja... Alltså, jag tänker bara på mustaschen där jag ser direkt. Liksom. Det kan ha varit någon av de första åren när jag var i Hammarby. Det är många konstiga saker med det. Dels hade jag för mig att jag hade längre hår. Och sen att jag kastade inkast, det gjorde jag aldrig. Så att det här måste vara ett unikt kort. Den där mustaschen var inte snygg. Det kan jag... Nu går vi till bild 2, något senare. Kan du placera vad det där är för något? Malmö stadion, 2016. När vi tar cupguld borta mot Malmö FF. Vi ligger under med 2-0 i halvtid och sen får de en utvisning i början på andra och vi lyckas kvittera så det blir förlängning. De spelar med en man mindre då. Men under straffsparksläggningen så glömmer jag bort vems tur det är. Så att när Simon Sandberg som var sista straffskytt, då frågade min, jag tror var min assisterare Christian Lundström, blev frågan om hur mycket står det, vad är det så här? Och han säger bara, sätter han den nu så vinner vi. Och precis då springer han fram så här, inte knappt. Och han sätter det och sen blir det ju fullständigt kaos i det hela. Och, så att enormt mycket glädje och vad jag förstår var BK Häckens första titel någonsin. Och sen tog man ett cupguld till här förra året, så att vi öppnade portarna för mästerskap, för eller titlar för BK Häck. Vi går över till ännu mer nutid. Vi har också 4 bilder som jag tycker är väldigt fin och härlig. Vad känner du när du ser den här bilden? Mm.
Ja, det är bara wow. Inte bara liksom bronset utan även med familjen där. Och så saknas jag min äldsta son, men annars har jag min fru och min lilla kille och min dotter på plats. En del av alltså, såna här framgångar så är glädje någonting som du kan känna själv. Men att dela det med andra är enormt viktigt. Och den första var ju med alla ledare och alla spelare. Och sen blir ju liksom familjen som finns och på plats och allting sånt där blir ju liksom en, tycker jag, känslomässigt extra grej. Så att, att under, inte bara liksom kort när slutsignalen går, inte det här, utan den här glädjen varade. Jag vet inte om jag har haft en sån glädje så lång tid. Den här enorma känslan man hade i kroppen hade man liksom i 3-4 dagar. Liksom, för att det förlängdes ju med när vi kom till Göteborg och allting sånt där. Så att, sista bilden. Nyast av dem. Uppklädd på pris. Ja, jag ser lite annorlunda ut här. Och jag, alltså det här är ju första gången i mitt liv som jag har smoking på mig. Och jag, de som känner mig vet ju liksom att jag trivs bäst i rock t-shirts, i lite avslappnade kläder, jeans och hela den delen. Jag har aldrig varit någon kavajmänniska, aldrig slipsmänniska, ingenting. Men nu till idrottsgalan så under viss påtryckning så var det smoking som gällde. Vinnaren är Peter Gerhardsson. Sveriges förbundskapten i fotboll leder laget med lugn, trygghet och tydlighet. Peter Gerhardsson skapade en tro i damlandslaget som ledde hela vägen fram till ett överraskande VM-brons. När jag väl blev uppropad så först då så blev jag liksom, jag hade inte den glädjen som jag hade under VM, den där, mer man säger, en stolthet. Och den var ju liksom också när jag tittade ner och såg spelarna som satt vid bordet. Så att alla sådana här pris som man får som ledare så är det ju någonting som egentligen tillägnas alla, både spelare och ledare, för att man gör ingenting man säger själv i det hela. Så att det hoppas jag verkligen att jag fick priset, men att alla runt omkring också känner liksom en stolthet över vad vi gjorde i VM. Eldsjälsgalan du skulle ha bjudit. Ja, den ska jag på. Ja, just det. Ja. Det är mycket galor nu. Ja, Magnus, jag var på slottet där i Uppsala slott. Ja. Hade en gala. Ja. Ett VM-brons, det bara där, gala. Ja. Ser han aldrig på jobbet. Satt fem timmar satt det där. Va? Ja. Ja. Så att det är för mycket galor för lite fotboll. Varför skulle du säga är det viktigt att du och Magnus är ute och träffar klubbarna och ser träningarna? Vad är alltså att se träningarna kanske inte är det viktigaste, men det är väl en del att få en bild av vad de har för träningsförhållanden och så vidare. Utan det är mer viktigt tror jag att skapa en relation med tränarna. Alltså, vi ansvarar ju båda för spelarna. Jag tror att för spelarna så tror jag det är viktigt att de förstår att vi jobbar ihop för deras bästa. Och det är egentligen, tycker jag, en självklar sak. Respekt mot dem. De lägger ner en oerhörd massa tid. Och, de vill verkligen lyckas. De vill göra det bra i klubblaget, de vill göra landslaget. Och då är vi de som kan hjälpa dem till det. Jag vill prata lite om landslagets spel. Vilka delar är det som du och Magnus pratar om främst som ni vill
utveckla under det här året? Ibland blir det blir väldigt mycket prat om utveckling, och man kan säga att en del i det hela är också att bibehålla saker som har varit bra och putsa lite på det. Det är skillnad på landslag och klubblag, och det gör att du måste hela tiden repetera saker. Du vet aldrig egentligen var du hamnar. De här första 20 minuterna mot England, bronsmatchen i VM, har benämnts av dig själv och andra att det kanske har varit bland de bästa 20 minuterna som landslaget presterat under din tid. Är det rimligt att tro att Sverige kan föra en match så under 90 minuter? Nej, det tror jag inte. Det går mot kanske viss typ av motstånd. Men mot, ju bättre motstånd du kommer, desto mer får du acceptera att motståndarna är skickliga på att spela sig ur. Däremot kan du förlänga de perioderna, alltså mot bra motstånd. Så är det är en fysisk del, men det är också en attityd i det hela att verkligen, vad säger, våga orka göra det. Men jag tror aldrig vi kommer mot bra motstånd att vi kan göra det 90 minuter. Du har tränat damlandslaget i 2,5 år ungefär. Det är en tid där det har hänt väldigt mycket inom damfotbollen. Hur känner du över att få vara en del i den här perioden? Att få leda landslaget när det händer så mycket? Det är som du säger, jag har varit här i 2,5 år. Och att jag ramlar in liksom i en period när det händer väldigt mycket, så är det i och för sig glädjande. Men det mest glädjande, det är att se, om man tittar på de här erfarna spelarna som har varit med under så lång tid och har varit en enorm stor påverkan. Och modiga spelare, tjejer liksom som vågar stå för sina åsikter och som driver saker framåt. Och samma sak på ledarsidan, så Magnus och jag liksom, vi sköter det fotbollsmässiga här, men det finns alltså typ Marika som har varit med under så många år, och det man kan se och det man kan göra, det är ju känna glädje för de som har varit med under ett tag och få uppleva det äntligen, som säkert många känner. Nu ska vi göra någonting vi kallar för 11 snabba. Det blir 11 frågor och vi vill ha ganska snabba svar. Hemmaplan. Österängens IP. Viktigaste mål du själv har gjort. SM-semifinalen Elfsborg hemma. 3-0. Enda gången jag sköt utanför straffområdet. Uppsala eller Göteborg? Uppsala. Om du ska äta middag med en nu aktiv tränare, vem väljer du? Klopp. Jag tycker han har en karisma och han verkar trevlig. Sen är det en fotbollsdel också, ska jag fråga vad han köper sina glasögon. För de är ursnygga. Vem är roligast av spelarna i landslaget? Jag tycker Sofia Jakobsson tycker jag. Hon är naturligt rolig. Vilken fråga är du tröttast att svara på? Vad har ni för målsättning? När skrattade du riktigt ordentligt senast? Jag skrattade i lördag skrattade jag enormt mycket till Melodifestivalen. Min lilla son, han härmade en av deltagarna. Och han skrattade så enormt mycket själv, så att det smittade av sig, så att hela familjen låg dubbelvikta. Och jag var glad att han skrattade åt Melodifestivalen. Kostym eller träningsoverall? Träningsoverall. Även i match? Ja, om det är kostym, träningsoverall på match, då är det träningsoverall, inte kostym. Däremot kavaj och sneakers och det går ju liksom före båda dem, men absolut inte kostym på match, nej. Om du bara får lyssna på en låt resten av 2020, vilken lyssnar du på? Jag skulle nog ta 27 från Eldkvarn. Den är, eftersom den är uppåt, jag tror den är över 12 minuter lång och en hel berättelse, så den skulle jag ta. Vilken är den bästa spelare du själv spelat med? Spelat med så är det Uffe Eriksson som spelar i Hammarby, som var landslagsspelare.
Att för alltid bara lyssna på musiken som laget spelar i omklädningsrummet. Eller för alltid bara gå runt i landslagets mjukisdress. Jag har inte hört så mycket vad de spelar. Det som är problemet, jag är inte så där inne där så mycket. Jag hör bara någon låt och någonting där. Så att, jag gillar ju overall så att det hade jag gått omkring. Det blir det. Ja.